Nej, du. Tycker inte du Simon är sämst? Eller hur? Ja, jag tycker också det. Sandra rör polis! Hopp, hopp! Yes! Roligt! Thank you! God morgon! God morgon! Välkomna till det tredje avsnittet i den tredje säsongen utan snubbar! Eller va? Ja! Spår säsongen två, det är som när vi släppte trailer så skrev vi... Eller hur? Snosa! Eller snosa IV, alltså snosa 4, A New Hope. Ja, precis. Alla bara, men var är 2 och 3 då? Det var ju bara för att Star Wars... Star Wars-referens. Ja, exakt. Det är roligt. De som vet, de vet. Det är mycket de som vet, de vet här. Så det är bra, ser man allting och följer oss överallt, då får man ut maximalt med underhållning av detta programmet. Så att, gör det! Ja, idag är det onsdag. Och på den tredje dagen skapade Gud frågor. Frågetecknet. Frågan. Och därför är det naturligtvis vi följer han. Ja. Han är ändå... Gud. Så därför har vi tittat topics. Var inte vi gudar? Just det. Snosa sekten, eller? Men vi måste ju också födas som något. Vi eller pressare. Prästor. Vi föddes ur snosen. Ooh. Snosen, det är det som är vår god, snosen. Ja, snosen. Vad är snosen? Är han en människa? Är han ett djur? Ingen vet, vi vet. Ja, men vi kom ur den livmoder. Wow. Ja. Ja. I alla fall, jag tänkte bara, om det är nya tittare som kom, alltså inte tittade på säsong 1, det är mycket möjligt. Välkomna. Tänkte jag, på onsdagar har vi någonting som heter Titta Topics, och då är det att ni tittare skickar in frågor om era problem, det kan vara kärleksproblem eller bara allmänna problem i vardagen, eller bara allmänna frågor och tankar, eller någonting som ni vill att vi, alltså vi uppenbarligen är experter på allt, vi ska liksom förklara för er. Vi ska hjälpa er att lösa era livsproblem, eftersom det är liksom the connection with the snooze. Yes! The snooze. Vi har liksom den här navelsträngen kvar till snusen. Yes. Wow. Wow. I alla fall. Och nu ska vi alltså svara på lite frågor. Mm. We go right in it. Hej Simon och Emil. Jag är en snart 14-årig tjej och jag har ett problem. För drygt ett år sedan så var jag och en kille ihop. Han är lika gammal. Ni brukar vara PT med sånt där. Men jag gjorde slut för att han behandlade mig som någon slags ägodel och höll för ögonen på mig när det var någon läskigt på film och tränade med tyngder när vi skypar. Sen när jag gjorde slut så började han snacka skit om mig, och för inte så länge sedan så sa han till min bästis, som han är kär i sägs det, att det första jag började prata om när vi blev ihop var mens. Fast egentligen så var det han som frågade vad det egentligen var. Och då så sa jag att jag inte kände för att prata om det med min pojkvän. Men han tjatade till sig svaret, och nu tror två av mina kompisar att det var jag som ville prata om mens, och de tycker säkert att jag är jättekonstig. Så hur ska jag få honom att sluta snacka skit, och hur ska jag få mina vänner att fatta att det inte var jag som ville ta upp det? Har du sett min flickvän? På tal om mens. Yes. What is the biggie? What is the problem here? Hon är helt känslig av det där. Det är konstigt med sin kropp när man är 14 år gammal. Men jag vill bara först prata lite om den här pojkvännen som hon var tillsammans med. Det är en lång fråga, låt oss plocka isär den och analysera. Vi liksom obducerar liksom. Ja, det här är som ett lik. Nu ska vi have to look at all the parts. Ja, nu ska vi ta reda på vad som dödade den. What was the cause of death? Mm, yes. Varför pratar du så mycket engelska? Ja, det är inte, det är liksom, du har feeling. Yes. Att träna med tyngder på Skype. Ja, exakt. Det står här. När det var, han höll för ögonen på mig när det var någon läskig film och tränade med tyngder när vi skypade. Alltså, vem? Vilken douche sitter? Det bara... Så bara, typ bara... Ja, men, så här, skriv se att min logg är ringa videosamtal, bara. Jag bara, jag ska bara... Och så bara så här, casually träna lite. Och så, det är verkligen så här. Och så bara... Såg det inte. Jag ska bara... Nej,
Jag skulle också gjort slut med honom. Är det såhär definitionen av att äga någon? Du håller för ögonen när det är något läskigt. Yeah. Du tränar med Victor i Skype. Ja, har du inte sett det första avsnittet och snosat definitionen av att äga något är att ha sitt ansikte på det? Ja, exakt. I thought we were clear about that. Why don't you listen? Vi kan lika gärna lägga ner allting. Ja, vi ger våra visdomsord, men de når inte ut. Why? Jag känner mig som Jesus. In. Jag är liksom... Jag är ju här, det är ju först när jag är död som ni kommer förstå. Exakt, det är då budskapet bara når ut. Och alla bara, nu förstår jag. Jag måste alltså spika upp mig på ett kors. Wow, det känns som jag tar liksom det här för långt. Det gör du. Det här är skälla när vi snusas livmoder, that's it. Yes. Ja, mer. Och det är liksom bara en, det är så konstigt att göra. Sitta och liksom lyfta tyngden när man skypar. Men sen också det här, eller för sig, om när du var 14, hur stor koll hade du på mens då? Inte så stor koll. Nej. Jag förstår, alltså det, jag tror att det är många 14-åriga killar som inte liksom, det är ett uttryck som man har hört. Men det är svårt att liksom. Fast jag har inte riktigt innebörden. Så jag förstår ju att han undrar. Ja. Ja, det är klart. Men vad var det här? Och alltså... Varför berättar han det för din kompis? Och varför, om det nu är din kompis, varför tror hon på honom istället för dig? Men och... Men, varför, och vad spelar det för roll? Exakt. Om han frågade det liksom. Vad, det är inte att han sa bara, ja, hon alltså, är det, nazi. Det blir ju så pinsamt som man själv gör det. Exakt. Om man tycker att det är pinsamt att prata om. Då kommer ju också andra tycka att det är pinsamt att du pratar om det. Exakt. Men om man står för någonting och typ bara verkligen säger, ja men det är så jag tycker. Mm. Då kommer ju ingen göra en stor grej av det. Nej. Då kommer alla bara, jaha, ja okej. Okay. Ja. Och om man läser en fråga så står det liksom. Och nu tror två av mina kompisar att det var jag som ville prata om mens. Och de tycker säkert att jag är jättekonstig. Vadå, de har ju också. Nej men så, om du lyssnar på vad de säger. De tycker säkert att jag är jättekonstig. Du vet inte ens om de tycker du är konstig. Du bara antar att de kommer tycka du är konstig. Ja. Och då blir det konstigt med det. Exakt. För då kommer det vara så här. Som att jag tror att du tycker jag är konstig. Då kommer jag fram till dig bara. Ja, då blir du awkward. Ja exakt. Och då blir du konstig. Ja exakt. Man ska bara typ så här embrace it. Och bara ja. Så. Och sen liksom. Man märker. Du är 14 år. Om det här är ditt största problem så you're in for a treat. Ja, de nästa åren av ditt liv. Wow. Ja, wow. Så mycket som är många dörrar som ska öppnas. Ja. Problems. Problems. Alltså det är no biggie. Bara typ, det blir ett problem om man gör det till ett problem. Och de är dina kompisar, om de liksom bara frågar så här, var det du som ville prata om mens? Så jag bara, nej, han frågade om det. Och varför spelar det för roll egentligen? Det säger det. Och jag bara, ja, varför ska jag inte berätta? Det är inget konstigt. Ja. Yeah. Det är ju de som är konstiga om de tycker att det är konstigt. Exakt. Next question. Mm. Hej, Emil och Simon. Wow. Och sen står det inom parentes något nytt. Emils namn först. Ja, mycket. Jo, jag har en väldigt hög status på skolan. Alltså, alla vet vem jag är och så vidare. Men det är ingen bra status för alla hatar mig. Varför vet jag inte. Det har bara blivit så. Det är mest killar. Visst, jag har några kompisar. Men alla kallar mig supernörd för att jag håller på med film och försöker nå min dröm. Att göra komedi och filmsketcher. Vad ska jag göra? Ja. Alltså, är du en douche? Alltså, om man säger sig själv att jag är typ, jag är populärast på skolan, yeah, sa de. Jag har väldigt hög status på skolan. Det kan vara det som är anledningen till att de hatar dig. Ja, eller hur? Man ska inte ha den självbilden om sig själv. Exakt. Ingen gillar en show-off. Nej, verkligen inte. Inte någon som bara typ såhär, jag kan bara tänka att du kommer så i korridoren men bara, yeah, hög status människa. Yeah. Inte så hög status människa. Keep your distance, please. Eller hur? Liksom alla vet vem jag är och så vidare. Ja. Wow. Jaha. Okej. Okay. Det är inte en hög status. Nej. det är inte... Alltså, du går i en skola. Alltså, man vet vilka de flesta i en skola är. Eller det kan se en sån här skitstor skola. Typ, ja, det kan vara. Jag gick inte på stora. Nej, det heller. Jag har aldrig riktigt gått på en stor skola. Man vet ju ändå vem de flesta är. Vi har gått på skolan typ 1000 pers. Så jag bara frågar, igen, Ella, har du gått i en jättestor skola? Halvt. Du hörs inte, alla. Men hon sa halvt. Ja. Okej. Hon visste typen alla, va? Ja, exakt. Man känner igen alla som går på skolan. Det är ju liksom... Så att... Okej. Okay. Men vadå? Så de hatar dig för att du vill göra film? Det är ju konstigt. Alltså... Det kan bli supernöd för jag håller på med film och försöker nå min dröm att göra komedi. Liksom... Och... Supernöd. Men om de inte gillar det, då pratar inte med dem om det. Nej. Du kan prata om andra grejer som finns i världen. Typ som... Snosa. Film. Koppar. Nej men liksom, det är lite samma sak som förra frågan. Man ska egentligen inte bry sig jättemycket om. Nej.
Det är en klyscha. Det är svårt. Men om det... alla hatar en för det man tycker om att göra, då är det ju väldigt svårt att inte bry sig, såklart. Ja. Men ändå, man ska ändå... Go your own way. Jag tänkte säga en sak nu, men jag vet inte vad jag kan säga. Aha. Det ska jag viska det till dig? Fast nu, då tar man ju bort hela spontaniteten. Ja, du får väga. Nu är det dött. Ja, bra. Begrav dig. Ja, men liksom, om du vill hålla på med en film, så håll på med en film. Mm. Men du kan ju säga, om alla andra tycker det är töntigt, eller så här, jag vet inte. Om du själv skäms över det, det är samma sak som förr, så kommer de också, då kommer de säga, men det här är... Ja, folk i den där åldern, liksom, man tar varje chans som finns för att liksom trycka ner någon annan, för att ta sig själv till en högre nivå. Kids are douche, det står ju för inte vad det är för ålder, men vi kan ju gissa att det är där i högstadiet någonstans. Ja. Ja. Men det är det, god morgon. Vi har lite till att prata om i extra. Vi kommer köra typ en fråga till. Snusa extra. Snusa extra.